Tyskland, Frankrike idag kommer upp ikväll 21.00 i den andra EM-semifinalen. Igår var det ju ett Portugal som tryckte dit Wales. Så alltså, härliga till åtminstone in i den andra halvleken där. Bosse, du är här idag och först bara kort, Portugal. Bättre och bättre, bättre och bättre, bättre. Ja, det måste man säga. Såg ju lite sömnigt ut i första halvlek om man ska vara lite snäll. Men sen fjuttar det ju till, som det heter. Ronaldo gjorde ett fantastiskt fint mål. Väl tajmat. Så att Portugal har, det var ju första matchen de vann över ordinarie tid igår. Men de har lirkat sig fram och de har en Ronaldo, så visst kan det bära hela vägen. Tyskland-Frankrike ikväll, du har ju varit i Frankrike och sett några matcher där. Ja. Det är något drag. Jag har för första gången i mitt liv stått i en klack. Det var alldeles speciellt. Stod mitt i isländska klacken, kan du tänka dig det? Körde du den här vulkanen då? Nej, jag stod mest så här. Okay. Nej, men det var njutbart. Ja. Det är lite annat sätt att se fotboll och stå i en klacken och sitta där jag brukar göra när jag njuter av fotbollen. Fantastisk prestation av Island. Mindre bra av England i det fallet. Mm. Nu är ju varken England eller Island med ikväll. I Tyskland och Frankrike. Hur går tankarna? Ja, jag ska ju först erkänna att jag trodde att England skulle vinna hela tjottafresen. Ja, det gjorde du. Jag hade förträngt det lite. Nej, men det var snällt av det. Nej, men det är en jättematch. Och jag tror att utgångsläget är lite annorlunda än vad det var igår. Alltså, det är två ganska defensiva lag i grunden, tycker jag. Wales och Portugal. Det här är ju två offensiva lag, så att jag tror att det kommer bli en helt annan tillställning. Men vinner? Ja, jag menar att Frankrike, även om Tyskland också har blivit bättre och bättre i turneringen, så jag känner väldigt mycket för Frankrike. Är det för att du vill att de ska vinna eller för att du tror att de vinner? Nej, jag tycker att Tyskland har liksom så många avbräck i sitt lag. De har en minus i varje lagdel. Och det måste påverka. Mm. Hummels är avstängd, backlinjen. Khedira, som jag tycker är en väldigt viktig pjäs, inte minst för Toni Kroos, är borta. Och sen har han ju spelat in Gomes efterhand och det har sett riktigt bra ut. Och det är tre viktiga spelare i varje lagdel. Det måste innebära någonting, även om man har hyggliga ersättare. Ja, just det. Tvåa då, noterar jag, eller? Mm. Ja, gött. Absolut. Håll koll på oddsen, de är ju rörliga, men någonstans runt 2,70, var det så? Ja, det var så när vi tittade på det, och det är ju rätt fantastiskt att få 2,70 för en Frankrike-vinst. Verkligen. Det var rätt mycket på Tyskland också, kan jag säga. Oh, vilket drag det blir då på läktarna, kan man tänka sig. Ja. Bra, mer, jag vill ha mer. Nej, men känslan är lite att de här lagen kommer att spela av första halvlek, så att man kan säga att ett kryssläge efter första 45 är ett ganska hyggligt utgångsläge. Det kan vara 0-0, det kan vara 1-1, men jag tror att det ändå blir ett ganska tajt start på den här fighten. Sen tror jag att det blir ganska ös i andra och tror att Frankrike så att säga segrar. Så att det är lite spel på första 45. Eller bara första för fem. Bra. Okay. Och fulltid. Och fulltid. Kryss två. Ja. Den kombon är väldigt, betalar sig väldigt väl. Alltså 5,75 för resultat i halvtid och efter 90 minuter. Det kan du inte säga nej till. Det kan jag verkligen inte göra. Underbart. Då har vi två stycken spel på den här matchen. Har du andra funderingar som man kan... Ja, jag tycker över 2,5 mål. Alltså, det kan bli något mål i och för sig, eller par, under första 45. Men jag tror att det här blir en ganska målrik. Jag blir att man säger. Det har ni knappt sagt någonting under hela mästerskapet här, men äntligen. Nej, det har ju varit lite snålt och mycket taktik och sånt där. Men jag har känsla av att det här är två coacher. Det är två lag som inte vill att det här ska gå till förlängning och straffar. Utan de vill klara sin finalplats genom att spela under de här 90 minuterna. Mm. Därför tror jag att det blir över 2,5 mål i den här matchen. Också till ganska hyggligt, alltså över 2 gånger pengarna. Bra! Mm. Är du nöjd där? Är du med? Nej, snarare det är fjärde. Och det finns ju en spelare som heter Griezmann i Frankrike. Eller hur? Så liten men så stor. Ja. Bra sammanfattning. Jag kommer ihåg, och det gör du också, när de mötte Albanien så gör Griezmann sitt första mål. Egentligen sin första positiva inslag i det här EM, för han hade sett ganska avslagen ut. Och var ganska häcklad, ska han verkligen platsa? Han verkligen var ju snackat. Eller hur? Mm. Nickar in i 90:e, får ledning mot Albanien. På något sätt så förlöste han sig själv där, tycker jag. Och
laget i helhet. För sen har Frankrike, tycker jag, övertygat mer och mer. Och inte minst han själv. Så att han kommer att göra mål i matchen. Och jag tror att för de som är lite sugna där också och gå in och titta lite på den totala skytteligan så småningom. Mm. Så glöm inte bort Griezmann. Han har gjort fyra nu, va? Han är på fyra nu. Kan göra ett ikväll, minst ett ikväll. Och sen kan det bli något eventuellt då i finalen. Griezmann, ha koll på det, hörni. Mm. Fantastisk spelare. Det är en fin dag där. Fin dag. Ja. Och ett fint liv. Ja, det är det. Gott, tack så mycket. Tack Bosse. Och hörni, det är ju så här att Tyskland, Frankrike och sen kommer också finalen. Men häng på Bosse till att börja med så tar vi och får en fin kväll också. Ha det bra nu. Hej.